Det som hänt är att vid 21-tiden ikväll så är det flera inringare som larmar till polisen. Man har hört en mycket hög smäll och den ska ha kommit ifrån Rosengård från Lingens väg. Troligtvis från polishuset som är beläget där. Och samtidigt så kommer också larm ifrån polishuset på från Lingens väg att det är någon form av explosivt ämne som har kastats in på polisgården. Är det någon som är skadad i samband med den här händelsen? Det har funnits poliser i polishuset, men som tur är så har vi inte några personskador i den här detonationen. Vilken typ av skador är det? Är det skador på byggnaden eller på bilar? Eller vad är det som är skadat? Det som är skadat, det är ett flertal, cirka 3 bilar som har stått parkerade inne på den här polisgården. Och det är enligt uppgifter som jag har fått polisanställdas parkerade bilar. Och där är även vissa splitterskador på fasaden till polishuset. Kort efter den här händelsen så gjorde polisens insatsstyrka en insats mot en lägenhet på Rosengård. Är det någonting som har något samband med sprängningen vid polishuset? Sprängningen ser vi som en väldigt allvarlig, ett allvarligt händelse, ett allvarligt dåd. Och i samband med där så inleds ett stort antal utredningsåtgärder. Exakt vad de har bestått i, det är ingenting som vi har i nuläget. Men i samband där så är det 2 stycken som kan gripas. Och det är 2 män i 20-årsåldern som grips misstänkta. Vad kommer att hända nu? Jag har sett att det är ganska stora avspärrningar runt polisstationen på Rosengård. Avspärrningarna är stora och det är dels eller framförallt ett säkerhetsarbete som pågår. Bombskyddet är på plats för att säkra, dels för att säkra framförallt. Men även för att naturligtvis säkra spår och ta reda på vad det är som har detonerat på platsen. Och fram tills det arbetet är klart, tills platsen är helt säkrad, så kommer avspärringen att fortsätta vara.